kommer då här ur svängen, cirka 100 meter kvar till start. Väg, vi har mellanhästar, startar bland annat nummer 2 Bernardo, bra utifrån, laddas bland annat nummer 5 Raffles, 6 Preciosa Ors. Favoriten i loppet 4 Pashman, ganska försiktig inledning, finns just nu som 3-4 någonting i andra spår, illa till i spåren också med 7 Bokito Twico. Tas upp och backas ner i kön, gör 8 Google. Samtidigt som 2 Bernardo har tagit ledningen följd av nummer 6 Preciosa Ors. Och kommer 4 Pashman här via tredje spår. Tar sig fram utvändigt ledande 2 Bernardo som har verkat sitt första halvar på 1-14. Tredje utvändigt längre ner för 10 Nelly 18 May. Där bak i andra spår sedan 15 Chill Out Sass som har fjärde par utvändigt. Fjärde inner för 5 Rafflers. Sedan där bakom i femte invändigt finns 14 Borups Jeltsin som följs ut av 11 Challe Kom på innerspår. Samtidigt som 2 Bernardo är på väg upp här för sitt första varv. Det handlar om V4s andra avdelning, V5s fjärde. Har sällskapet av utvändiga 4 Pashman här när vi når 1000 meter på 1:15,8. Längre ner i andra spår som 2 finns 9 Istero, tredje utvändigt 10 Nelly 18 May. Vi har bakom ledaren 6 Preciosa Ors följd av 1 Jenny Maurits. Längre ner sen i andra spår finns 15 Chill Out Sass följd av 12 Speedway. Sedan finns 7 Bokito Twico som näst sista häst i andra spår. Femte par invändigt för 14 Borups Jeltsin som följs av 11 Chaldeco. De kommer då här ut på den bortre långsidan. Ledning för 2 Bernardo, men det är 4 Pashman som blir tuff nu på utsidan. De kommer till 1500 meter på 1:16,6. Attack nerifrån kön då från 13 Public Enemy som börjar röra på sig. Försöker stöta ut nummer 10 Nelly 18 May. Det är 2 Bernardo som leder. Har nummer 4 Pashman snett på utsidan. Där bak som 2 i andra spår finns nummer 9 East Hero. Men Jan Hansen, han ser ut att sitta nöjd på utsidan. Bakom ledaren också nummer 6 Preciosa Ås som leker lucka. I spåren kommer 9 East Hero. Men det är 4 Pashman i andra spår som har kopplat greppet på 2 Bernardo. 4 Pashman, 2 Bernardo försöker. Här kommer mitt i banan nummer 9 East Hero och går i närkamp. 9 East Hero kommer upp på utsidan ut i tredje spår, kopplar greppet den sista biten, nummer 9 East Hero. Diskvalificerad nummer 14 Borups Jeltsin. Angmarker skräller i dagens sjätte lopp. Grattis Anna. Tack så mycket. Hur var känslan över mål? Bra, det kändes tryggt faktiskt. När fick du upp segerhoppet? Jag hamnade jäkligt bra på det och sen så tyckte jag på bortre långsidan att jag hade mycket att köra med jämfört med dem framför som redan började köra lite. Så där började det väl kännas som att vi skulle kunna vara långt framme i alla fall. För det såg ju ganska enkelt ut ändå när du väl liksom fick upp farten. Ja, hon svarade rätt så bra när hon kom utan rygg faktiskt. Så det var därför jag fick styra på rätt så tidigt, eller mitt i svängen i alla fall. Och då bet hon i ordentligt. Ja, just det. Det var första gången du körde henne. Hur tycker du det? Hur var bekantskapen? Ja, jag har ju sett hästen i träning förut. Och jag har ju sett här nu sista halvåret att det har blivit rejält mycket finare. Och jag har sett de loppen hon har gjort och hon har ju fått pengar hela tiden. Så att jag tyckte väl ändå att vi skulle kunna, om vi hamnar bra på det, få en peng med oss i alla fall. Det var första segern hon tog nu. Oj, det var snyggt. Riktigt snyggt. Stort grattis. Tack så mycket. Ska vi ta några ord med tränaren här också kanske? Wow. Ja, det var roligt faktiskt. Det var fantastiskt. Det var första segern, både hennes och vår och... Ja, stället som sådant. Vi är lite nybörjare på trav överhuvudtaget, så att ja, jag är lite tagen av stunden. Det är stort, mycket stort. Hur många hästar har du Emma? Hon är faktiskt den enda vi har för tillfället. Vi har haft kallbostravare här nere tidigare som har en har stått i träning uppe i Värmland och en som har varit lite konvalescent som vi försökte träna, men vi gav lite upp om henne, eller min fru då. Men,
Jag tyckte det var roligt att köra, så jag började med varmblod helt enkelt. Så nu letar vi en ny förmåga och vill köpa en ettåring kanske nu i höst, så får vi se. Ester här är ju 7 år, men som hon har gått idag så kanske vi ska strunta i ettåringen och fortsätta med Ester istället, jag vet inte. Ja, precis, för det här var ju, det här gjorde hon ju riktigt bra ju, så stort grattis till det här och lycka till i framtiden. Tack så mycket. Tack.